Tjena kompisar, Linus Persson här. Idag fyller jag 20 baletas. Och jag har en nyhet till er kompisar. Jag har fått en sån fin present. Och då menar jag verkligen fin. Jag tänkte visa den för er här kompisar. Kolla, en alldeles egen cykel på 20-årsdagen. Ser ni? Kolla hoggen. Den är helt galet fin. Växlar allting. Det är en skott för fan. Nu kör vi kompisar. Hej då.